Smälta det med eld. Kanske blir någonting sånt. Ja, alltså vill ni betta så får ni göra det i kommentarerna här nedan. Dags för level 20. Låt det vara. Weathering Heights. Jag hoppas att det inte är någon sån här laserbana. Hoppas att det inte är någon sån här regnbana. Eller... Vänta, det ska ju... Jag tror att det är en sån här laboratoriebana. Det blir det, det får vi se då. Okej, bra. Det är bara en standardbana. Efter de senaste två banorna så hoppas jag att det här kommer bli lättare. Att det underlättar. Så ja, den där blåa tornadosaken ska jag undvika. Och så även du. Tjenare, Johansson. Eller Löfström som man kallar det. Nej! Ah, fan också. Ah, ja. Helsike. Är det här standarden ännu en gång på den här banan? Att jag liksom bara kommer dö så mycket och så här nästan få slut på liv. Det hoppas jag inte. Så ja. Nej! Vad fan? Alltså det är så störigt. Den här animationen tar för lång tid för att kunna så här snabbt kunna använda. Det är därför jag typ dog där. Inte för att det var så här dålig timing på knappen. Inte för att fienden var nära. Det är liksom bara dålig för en långsam animation. Så ja. Vi gör så här. Sådär. Oh my god, det är Robocop. Fast typ ändå inte. Det är raka motsatsen. Plastic inspector. Eller något sånt där. Plastic agent. Det skulle man gärna vilja se. Raka motsatsen på Robocop. Plastic agent. För jag antar väl att kopp, alltså raka motsatsen, det är väl antagligen att det antagligen är agent. Ska se. Oh my god, ser ni där ute? Det är en jävla förstört rymdskepp. Det skulle man vilja veta bakgrundshistorien till. Varför det blev så här. Den kanske man kan få reda på någon gång i framtiden. Om det är så att The Wrath of Cortex räknas som ett uppföljare eller inte. Så. There we go. Åh nej! Det blir ännu en klättringssektion. Ja, det verkar inte vara lika jobbigt som förra gången. Skönt. Då är jag, vet jag i alla fall att det kanske nödvändigtvis inte blir lika jobbigt som senast. Alltså fan vad långsamt det här går. Det är liksom det som är typ ett av de största klagomålen med det här spelet. Och det är just att det tar, att det mesta tar ganska lång tid att genomföra. Undrar varför det blev så. Men jag menar Naughty Dog, de var ju så otroligt duktiga på att faktiskt göra Crash Bandicoot-spelen på PS1. Riktigt snabba och effektiva. Det var liksom därför som de spelarna blev succéer på den tiden. För att det var kul att spela. Liksom ett spel som man kan bara plocka upp och ha kul med en liten stund. Vänta lite. Vi tar och tar det där livet. Och nu så trycker vi på den där. Okej, så det går alltså inte att ha sönder Nitro Crate. Det går alltså inte att sönder med Metal Crates med den där. Okej, ska vi se. Så. Har inte dött oändligt många gånger än, men det kanske kommer. Ja. Två, tre, fyra, fem, en. Så. Nej! Fan! Ja, nu så kommer i alla fall den här speciallådan tillbaka. Det var länge sedan man såg den.
Ja, skit. Ja. Nu ska jag försöka göra det igen. Kommer jag klara av det? Förhoppningsvis. Möjligtvis inte. I och med att förra gången så att jag bor i massa. Helvete. Ja, ska vi se. Då är vi tillbaka här. Nu försöker vi igen. Tredje försöket. Tredje gången gilt, säger man. Men är det tredje gången ogilt? Det hoppas vi alla. Hoppas vi inte. Vi vill alla att jag ska klara av alla bonusbanor. Så ja. Då ska vi se. Oh. Det borde vara otroligt njutbart med att... Nej, fan, helvete. Ja, när jag känner att jag kommer ännu en gång, om jag bara fortsätter att försöka så kommer jag bara... Så kommer jag att bara att... Så kommer jag bara att... så kommer jag bara fortsätta dra ut på tiden. Och efter förra gångens avsnitt, då vill jag verkligen inte göra det. Just därför det inte blir några avsnitt under några dagar nu, för att jag liksom bara så här. Jag blev så himla besviken på mig själv för att... Jag liksom bara dog game over flera gånger. Och var tvungen att så här köra om samma bana om och om igen. Det var inte så att jag ville ge upp på den här videon. Jag bara ville ta en liten break på ett par dagar. Okej, ska vi se. Det är eld där. Nu undviker jag den. Ska vi se så. Det där är en så här stråle tror jag. Måste skynda mig! Så ja. Så ja. Då ska vi se. Hoppa över Enter the Matrix-strålarna. Jag tror att det kommer ta mitt Matrix. Och det är det som spelutvecklarna inte vill. Vänta. Ah, det är en sån här. Fan vad nice. Så ja. Jag klarar av det. Så. Ska vi se. Vänta, jag börjar närma mig slutet. Eller nej. Helvete. Så ja. Alltså det kanske inte är så att vissa lådor placerade på ett sätt så att det ser ut som att det är jättemycket. Fast det kanske inte är det. Så ja. Då har jag exploderat den. Det är väldigt många lådor som jag inte tog. Men det är, undrar om det är på grund av en sån här jam route. För det finns något jag har märkt med det här spelet. Och det är att det är väldigt många lådor. Men typ väldigt få av dem kan man faktiskt ta i sån första gången. De flesta måste man ta senare. Så ja, nu är vi redo. Hoppas ni är redo. Jag är redo. För att köra nästa... Försöka nästa bossfight. Och det är ju såklart då som ni vet igen. Mot Crunch. Men blir det som vi hoppades? Det får vi se. Atmospheric Pressure. Jävligt bra namn. Det var typ ingen ordvits alls. Ska vi se nu. Earn your wings kid. Jävlar vad. Det känns som att han borde ha. Det känns som att han ville svära lite, men han fick inte för att det är ett barnspel. 2002!